Ja, rösten höll igår och jag räknar med att prata upp mig ur komma ut ur dimmorna. Och jag ska ta stöd här nerifrån magtrakten för att försöka komma loss ordentligt. Det blir lite bättre om man gör så. Jag är tacksam att rösten höll igår och jag är tacksam över att vara här och vara inbjuden och dela gemenskapen med er. Verkligen. Det känns så inspirerande och glädjande att liksom möta er och engagemanget i den här gemenskapen. Jag blir verkligen glad i hjärtat över att se allt det goda ni är och gör. Verkligen. Så det är en förmån att vara här. Verkligen. Jag berättade igår om det här med nyandligt sökande som jag har försökt att förstå mig på sedan i slutet av 70-talet och följt utvecklingen. Och jag har ju arbetat med frågor om det som händer i samhälle och samtid. Inom inte bara ramarna för undervisningen på högskolan utan också inom forum för tro och samhälle. Och brukar vanligtvis ha med tidningar och vifta med nod och göra reklam och vara som en ren kolportör. Men jag har för lite packning idag och så jag vill bara liksom säga, ta gärna en koll på den här tidskriften. Den försöker orientera om det som sker i samtiden. Dagen har ansvaret för den nu, sedan 2 år tillbaka. Och en av de viktiga sakerna som sker i samtiden är det här andliga sökandet och intresset som jag sysslat med, fördjupat mig i. Det är klart, det är en otrolig utmaning att tro på det som står i den här boken. Det här är inget sån där Billy Grahams värld utan en liten resebibel. Men det står samma saker. Johannes 14 och 6. När Jesus säger, jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Eller i Apostlagärningarna 4 och 12. När Petrus predikar och säger att det inte finns frälsning i något annat namn än Jesus. Vad betyder de här orden idag? Ja, humanister och ateister tycker förstås att det är rent skräp. Religioner är ett problem. De gör världen till en sämre plats. Jesus kan på sin höjd ha varit en stor moralisk lärare, men that's it. Andra kan säga att ja, men det finns så många olika kulturer och religioner. Och är det verkligen rimligt att hävda att Kristus skulle vara enda vägen? Är inte kristen förkunnelse helt i otakt med tiden? För vi lever ju i en tid när det verkar finnas lika många sanningar som det finns folk, eller hur? Om man förr i världen kunde bli bränd på bål om man påstod att det fanns fler än en sanning, kan man idag bli väldigt grillad i medierna om man skulle råka hävda en sanning. Tiden är sån att, ja, vi erkänner inte någon enda fiende utom den människa som inte är öppen för allt. Paradoxala tider. Finns det skäl att tro att Jesus är unik? Ja, under alla år av möten där jag liksom kommit väldigt nära andra religioner och nyandligheten. Jag nämnde om det här med Dalai Lama igår och kanske skulle jag sagt det tydligare. Men alltså jag hade ju möjligheten att möta tibetanbuddhismens ledande män under en veckas tid för en hel del år sedan. Sitta och prata om kristen tro och buddhism. Vara hemma hos Dalai Lama en fredag eftermiddag och prata om kristen tro och buddhism. Eller sitta och samtala med några av hinduismens allra största gurus och ställa de här frågorna som är utmanande och möta många sökare. Och folk har tänkt att den här killen,
han lever riskfyllt. Han kommer att råka illa ut. Han kommer att tappa tron. Det har de tänkt. Men ju mer jag har mött andra åskådningar, ju starkare har min övertygelse blivit om att Jesus är helt unik. Alltså, Kristus är verkligen ett enastående person, och kristendomen är verkligen någonting som håller för en prövning, va? Den håller för mötet med andra åskådningar, den håller för verklighetens påfrestningar. Och några av de konturer som tecknat sig liksom under åren är följande som svar på frågan varför just Jesus. Är den kristna tron unik? För det första, kristendomen är unik för att den har en förankring i historien, i tid och rum. Förankringen i historien, i tiden och rummet. Jesus, han träder in på historiens scen med, som en person med ett särskilt budskap som folk utmanas av. Det är inte många som egentligen förstår vad han säger. Inte ens lärjungarna, de verkar ofta ganska korkade. Jesus har ett uppdrag, men det stämmer inte in på de förväntningar som folk har i den här tiden. Jesus dör och uppstår. Två saker som går på tvärs mot de förväntningar som fanns i den här tiden. Och alltså, det är de här människorna blir verkligen övertygade om att deras tvivel egentligen inte håller. Jesu förutsägelser om vem man är och vad han kommer att göra, som de tvivlar på, bekräftas genom konkreta händelser i tid och rum, som vänder upp och ner på hela deras föreställningsvärld. Han dör och uppstår på tvärs mot alla förväntningar. Och berättelsen om det här skrivs ned medan många människor som känt honom och vandrat med honom fortfarande är i livet. Och kan vittna om att de mött den uppståndne efter att alla deras förväntningar har blivit grusade, slagna till spillor. Det är inte bara skickligt hopdiktade lögner detta. Och det är inte många år mellan händelser och nedtecknande av de här berättelserna. Vi kan jämföra med en annan religiös lärare, Buddha exempelvis. Det skiljer runt 400 år mellan det faktum att han träder fram och förkunnar och att det sedan skrivs ned. Och det är så mycket som har lagts till, säger forskarna, så att vi har ingen aning om vad Buddha egentligen kan ha sagt. Det har lagrats på så väldigt mycket. När det gäller Nya testamentet så börjar de första texterna skrivas väldigt tidigt. Redan inom 10, 12, 13 år så börjar det skrivas ner. Och det viktiga här, det är att Jesus påstår sig vara en särskild person med en särskild kallelse. Och att det bekräftas genom händelser i tiden. Och det finns en slags tillförlitlighet helt enkelt därför att frälsningsdramat utspelar sig i historien. Tron är inte bara en känsla. Den är förankrad i tid och rum. Och det är inte bara myter och moraliska regler som i andra religioner. Exempelvis ta Buddha. Innan han ska till och dö så kallar han sina närmaste till sig och ger dem de sista instruktionerna. Kom ihåg de här etiska riktlinjerna. Det är etiken som är det viktiga. De etiska principerna. Hinduismen är en religion som är full av fantastiska berättelser.
Men det spelar mindre roll om de här historierna, berättelserna är förankrade i tiden och rummet. För tid och rum är ingen stor grej inom hinduismen. Och idag så har det sedan ganska länge funnits en slags mytväckelse. Människor är på jakt efter berättelser som kan ge mening och identitet. Och så plockar man bitar här och där och använder i något slags terapeutiskt syfte. Det spelar mindre roll om de är sanna eller inte, bara de ger mig en känsla av mening och identitet. Hur annorlunda är det inte med Nya Testamentet? Paulus, han sätter allt på ett, han spelar högt. Han hänger hela evangeliet på en enda spik. Han säger, om inte Kristus har uppstått, då är vår tro tom. Vi är ömkansvärda människor, säger han. Om inte denna händelse i tid och rum har faktiskt inträffat, så är det kört. Och vad betyder det här? Jo, det betyder ju att någon kan komma dragande med kvarlevorna av Kristus och säga, titta här, ni har ljugit i 2000 år. Ja, visst. Kristendomen är sårbar därför att den utspelar sig i tiden och rummet. Ja? Ingen annan religion har den här sårbarheten. Men jag menar att det också är en styrka. För att frälsningen inte bara en tidlös historia som utspelar sig på en annan nivå, som har att göra med hur jag råkar känna hit och dit, utan det är förankrat i tiden och rummet, att Gud faktiskt träder in i tiden, i rummet, och handlar och också låter oss få veta något om sina avsikter, va? Det är förankrat i en värld och verklighet som vi kan förstå, liksom. Och det gör tron stark, verkligen, tycker jag. Han har kommit till oss, handlat och talat. Och detta ger tron förankring i tiden och rummet. Och det är ju också någonting som visar vem Gud är. Han är inte bara en tidlös kosmisk kraft, utan han blir människa fullt ut. Det kan aldrig sluta förundra mig att den evige allsmäktige guden blir ett gråtande barn. Man kan aldrig sluta förundras över detta. Höjden av hjälplöshet och svaghet. Vi vet hur ett litet barn kan vara. Tänk att en allsmäktige blir ett gråtande barn. Och växer upp och vandrar som du och jag. Känner hunger. Fryser, känner värme, han gråter, han skrattar, han vandrar i smuts och damm. Han stiger rakt ner i vår sönderskjutna, blodiga historia. Varför då? Jo, han vill rädda oss. Han vill nå oss. Och han blir människa. Immanuel, Gud med oss. Fantastiskt. Ingen annan religion har en sådan Gud som kommer så nära, blir så fullt och helt människa. Det är helt märkvärdigt. Och detta innebär också ett enda stort rungande ja till skapelsen och den fysiska världen. Ireneus, kyrkofadern som på det andra århundradet kämpade mot sin tids nyandliga lärare, gnostikerna. Han väldigt tydligt markerar att frälsning handlar inte om en befrielse från kroppen och skapelsen, utan om en frälsning för hela skapelsen. Det är någonting helt nytt detta. Vi behöver inte fly. Nej, frälsningen utspelar sig på historiens plan i tiden och rummet. Det är märkvärdigt. Det var den första punkten. Historien, tiden och rummet. En unik förankring. För det andra så finns det en unik frälsning i det kristna budskapet.
I stort sett alla religioner så måste människan utföra en hel rad plikter för att kunna räkna med viss framgång. Man måste också kunna vara hängiven, kanske också på ett särskilt vis. Jag menar, är du med här i Krishna-rörelsen måste du upprepa ett långt mantra minst 1726 gånger varje dag. Sen har du en rad andra plikter att genomföra. Du måste gå upp ganska tidigt om du ska hinna med rutinen för en dag. Va? Och det gör man för att liksom, möjligen kunna ha förutsättningar att få ett bättre liv framöver i en kommande inkarnation. Och så här är det överlag. Det finns en hel serie plikter som vi förväntas utföra om det ska kunna bli en förändring. Och för flera år sedan så sa en tidigare kollega till mig ord som jag aldrig glömmer. Han sa, det vore mycket lättare att bedriva kristen verksamhet om tron handlade om att krypa fem varv runt kyrkan en gång i veckan. Det skulle vara mycket lättare att ha en sån övertygelse. Jag tror han träffar huvudet på spiken. Därför att där utför vi en handling som vi sen får en konkret belöning för i form av medlemskap i den här fina gemenskapen och trygghet inför evigheten och andra massa plusfaktorer. Va? Vi har så lätt för att tro att frälsning kan förtjänas. Det verkar nästan ligga i vår natur detta. Ända sedan vi är små, små spåbarn så kan vi kan själv. Och det finns någonting gott i detta. Men det finns också någonting som kan vara en utmaning när vi möter nåden. Och om vi jämför med andra religioner. Exempelvis buddhismen. När jag hade de här dagarna med Dalai Lamas män. Så tog jag en promenad tillsammans med en av hans yngre munkar. Uppe ute i Himalaya-bergen. Och då berättar han att det finns en historia om en förlorad son också i buddhismen, i Lotus-sutran. I den här berättelsen så handlar det om en far och son som skiljs åt. Fadern blir med tiden omåttligt rik. Sonen går det sämre för. Han hankar sig fram med ströjobb, liksom daglönare. Va? Det går ingen vidare för honom. Så efter en mycket lång tid så kommer han till en stad och söker jobb och hoppas på att få något och besöker ett palats som är så rikt och vackert så att han blir rädd. Han flyr från palatset ner i fattigkvarteren därför att han blir bedövad av prakten. Det är pappans palats. Pappan ser sin son och skickar bud via tjänare efter pojken så att han får komma tillbaka. Och få jobb. Så han får jobb i palatset. Men han får arbeta 20 år. Innan han kan träda in i sin verkliga identitet som son. I buddhismen blir det här en poäng. Vi är inte mogna för att ta emot alla sanningar. Vi måste kvalificera oss. I kristendomen så ser vi ett annat budskap. I Lukas 15, denna fantastiska text, möter vi den förlorade sonen som vill ha ut arvet. Och egentligen så önskar han ju livet av sin far. Bara det är ju ganska ohyggligt, eller hur? Det vore bättre om du vore död, för då kom jag åtminstone åt pengarna. Ja, men han får pengarna till slut i den här berättelsen. Och så drar han iväg. Och lever upp arvet fort och hårt. Så står han där till slut och vaktar svin. Och då har man sjunkit så lågt man kan i den här kulturen. För svin är orena djur. Liksom, verkligen. Han är riktigt lågt nu. Vad gör han i det läget? Jo, han tänker som en god buddhist. Tjänarna hemma hos pappa har det mycket bättre än jag har här. Jag går hem. Kanske får jag jobb. Och så går han hem. Men han får inget jobb. Han får sitt livs största överraskning. För redan på långt håll, som det står i texten, ser fadern honom komma. Och jag älskar den här inskjutna frasen, redan på långt håll. För den säger egentligen allt om Gud. Den väntande guden.
Den som ständigt söker vår blick, som vill kontakt och som dag efter dag efter dag väntar på att du ska komma. Så att han kan få ha gemenskap med oss. När fadern han har väntat länge. Och när han till slut ser konturerna av sin son, då kan han inte behärska sig. Han bara springer. Och i det här ögonblicket så bryter han mot kulturella tabun. En man i den här ställningen i Orienten springer inte. Man visar inte nederdelen av benen och fotsulorna så här, va? Utan man rör sig värdigt och gravitetiskt. Den här mannen, han tappar fattningen. Spring. För det andra så godtar man inte familjemedlemmar som fläckat hedern så fullständigt som den här killen har gjort. Det här är hederskultur. Man kan ju verkligen stryka med om man gör något som gör såna här hemska saker. Men den här fadern glömmer också den regeln. Han rusar fram till sin son, omfamnar honom, tar honom hem och bjuder på det bästa huset har. Det är nåd. Och det är verkligen någonting att glädjas över. Jag kan ta andra paralleller. Inom hinduismen exempelvis. Jag levde ju där ganska länge och jag ska ju dit igen i eftermiddag. Eller ikväll flyger jag till Indien. Första dagarna kommer jag vara i Varanasi. Där man tar de heliga renande baden i Ganges. Jag var på en plats längre norrut längs Ganges. En av de heliga städerna. Under en festival som hålls vart 12:e år. När planeterna står rätt en morgon i april så kan man tjäna 100 000 återfödelser om man badar i Ganges på den morgonen. Och trängseln var förstås helt enorm den här morgonen. Och ganska många människor drunknade i ivern av att få den här förtjänsten, kan man säga. Jag vågade överhuvudtaget inte gå dit. Jag var där den näst heliga heligaste morgonen och tog bilder och sova. Men bara det var ju sån intensitet. Va? Men den här morgonen är det ganska många som drunknar i ivern av att få en bättre förutsättning inför framtiden. Jag möter människor som har stått upp i 30 års tid, som har suttit tysta i djungeln i 15 år och inte pratat med någon. Alltså, kampen för att få bättre karma är intensiv. Och jag kommer där ute och tänka på Galaterbrevet. Paulus brottas i Galaterbrevet med lagens problem. Det gör inte riktigt vi nu för tiden här i Sverige. Men lagens problem handlar om det här eländigt att vara liksom att stå under en ovillkorlig lag där allt på något vis registreras precis på öret. Där allt spelar roll. Och Paulus är så orolig för att galaterna går tillbaka till den ideologin när han har förkunnat någonting annat. Och vad är det han säger? Galaterbrevet 3:13. Jo, Kristus har tagit på sig lagens förbannelse. Där han blev en förbannelse för vår skull på träpålen. Vad betyder det? Jo, vi behöver inte återfödas 8,4 miljoner gånger som man räknar med inom hinduismen. Och släpa vår då på vår dåliga karma. Och hoppas på en förändring. Det räcker faktiskt att vi säger ja till Jesus. Så bär han alla dessa bördor bort ur våra liv. I ett ögonblick så lyfter han bördorna och kastar dem i glömskans hav. Det är oerhört det här. Och det är ett sånt radikalt budskap att folk har svårt att ta emot det faktiskt. Så här enkelt kan det väl inte vara att vara religiös, säger folk i Indien. Och
i Sverige. Ungefär som att det här skulle vara en simpel lösning. Och då vill jag säga, det är ingen simpel lösning. För det första har vi väldigt svårt att ta emot gåvor av nåd. Och för det andra, är det här en lösning som kostar Gud själv livet? Det är den dyraste uppgörelse historien någonsin hört talas om. Det är det högsta pris som någonsin har betalats. I kyrkan kan vi ibland vara lite som människor som bor i en vacker bygd. Vi vänjer oss vid den här vackra sluttningen ner mot sjön och det blånande berget är lite på avstånd. Och så kommer en annan besökare utifrån och säger, men så vackert det vore. Ja, visst, det är så här det är. Visst, ingenting att jaga upp sig över. Ni fattar. Det är ungefär som att vi vänjer oss vid nådens utsikt. Va? Vi tar det bara för självklart. Och tänker, ja. Det är som Sartre säger, Jean-Paul Sartre. Det är Guds jobb att förlåta. Nej, det är inte Guds jobb att förlåta. I någon religion. Nej. Vi kan inte räkna med nåden. Som en självklarhet. Vi har fått ta emot nåden som en gåva. Via Kristus på korset och evangeliet. Och det är någonting unikt. Någonting helt speciellt. Och vi måste tala om den. Förkunna den. Sjunga om den. Mer och mer och mer. Speciellt i en tid som vår. När det är poäng precis på allt. Och folk knäcker ihop av alla prestationskrav. Nåden är unik. Det var den andra punkten. Den tredje punkten handlar om att vi i evangeliet får ett unikt avslöjande av Guds natur. På två sätt. För det första, Gud är inte den här kosmiska, diffusa kraften som vi pratade om igår, lite stjärnornas krig, the force och så vidare. Den här kraften som är opersonlig eller bortom gott och ont. Nej, Gud är någon annan i evangelierna. Han är personlig och gemenskap. Vad menar jag med det? Jo, han är fadern. Verkligen. Som väntar på sin son där. Som väntar på dig och mig. Ständigt och jämt. Som vill möta ett ansikte mot ansikte. Den här förtroliga gemenskapen. Verkligen. Men han är inte bara fader. Han är också son och ande. En gemenskap. Och det är detta som är så märkvärdigt. Gud är en gemenskap. Fader, son och ande har av evighet en kärleksrelation. Det pulserar ett flöde av liv i den treenige guden. Alltså till vår yttersta fästpunkt är inte den kalla yttersta principen utan den glödheta kärleksrelationen. Alltså det pulserar ett flöde djupast i världen. Och du och jag blir inbjudna att smaka detta flöde av kärlek. En vanlig vardag i Ängelholm, eller vad vi nu än är, kan vi via anden dras in i detta kärleksflöde som är Gud. Och känna det något av detta i vårt inre. Vi är delaktiga i det liv som uppehåller universum. Det är inte den kalla kraften. Det är den varma kärleken som flödar djupast i världen. Unik bild av Gud. Personlig gemenskap. Men Gud är unik så tillvida att han också väljer sida. Gud är inte både god och ond.
eller varken eller. Han går in i närkamp med det onda och vi ser det som tydligast på korset. Gud säger stopp och belägg. Hit men inte längre. Nu får det vara nog. Och vi märker att den heliga guden går under i kampen mot det onda. Gud väljer sida. Och det här har en enorm betydelse för oss. Jag kan bara jämföra med liksom Swami Krishnananda som jag satt och talade med många gånger vid hans, utanför hans dörr på det stora ashramet i Rishikesh. Jag ställde frågor i stil med hur kan du prata om gott och ont som du gör när du har en gud som är varken eller? Liksom. Och han säger att förstås, ja, men du har inte fattat det här. Det finns en skillnad mellan andligt gott och socialt gott. På det sociala planet så måste vi använda oss av begrepp som gott och ont. Men på det andliga planet är Gud bortom allt sånt. I kristendomen så ser vi inte den här uppdelningen. Gud är inte bara helhet, han är helighet. Och han utmanar oss att välja sida i vardagen. Han vill att vi ska leva heligt och rättfärdigt därför att han själv är helig och rättfärdig. Ni ser, här finns en bas för etiken, våra val i vardagen. Men det här är långt mer än bara en etisk utgångspunkt. Det är också en djup erfarenhet vi kan få i våra liv. Att Gud valt sida. Jag har en kompis i Örebro, han är inte klok. Jag har ju många sådana kompisar i och för sig, men han utmärker sig. Han håller på att experimentera med andliga grejer. Liksom. Och tar stora risker. Han är inte kristen. Men till och med han erkänner att när det börjar bli riktigt otäckt, kalla kårar går längs ryggraden och mörkret liksom är på väg att checka upp honom. Till och med han ropar på Jesus då. Och det sker en omedelbar förändring. Och jag ryser när jag tänker på det. Tänk att Gud är sån. Att när helst en människa ropar. Där ute i skumrasket, i halvdagen, i det oklara. När helst en människa ropar så skyndar han till undsättning. Och skingrar mörkret. Visst är det fantastiskt. För egen del har jag varit med om flera riktigt skarpa lägen när jag känner att nu är mörkret över mig. Jag vet inte vad jag ska ta vägen. Som när en kille testade mig med svart magi i Indien. Och det är en lång historia. Men jag upptäcker så småningom att en människa jag har pratat med som är svartmagiker. Jag har pratat med honom om Jesus. Jag har inte utmanat honom på duell på något vis. Jag har bara pratat om Jesus kärlek och han. Några timmar efter detta så bara såg han ner totalt i mörkret. En oerhörd huvudvärk och jag har en mage som är i olag. Jag vet att jag inte har ätit något dåligt eller något annat. Jag är inte sjuk. Jag har slut bara. Det är som järnverk, ett gammalt hedligt järnverk uppe i huvudet och magen är som en tombola. Och jag lever liksom i det här mörkret. I 2 dygn och försöker att be. Men det är, händer ingenting. Det är som jag säger i Jesu namn och så vidare. Men det är som att släppa torra ärtor i en plåtburk brukar jag säga. Bara blepp, blepp. Det är liksom ingen övrig respons. Det händer inte ett smack. Och så sitter jag en söndag kväll på en bänk nere vid floden Ganges. Och säger helt utan auktoritet. I min djupaste maktlöshet och mesighet. Tack kär Jesus att du har segrat över alla onda makter. Och då är det som om någon trycker på strömbrytaren i ett kolmörkt rum. Hela mitt inre badar plötsligt i ljus. Ett nästan bedövande ljus. Och jag sitter där länge på bänken i det här ljuset. Innan jag går bort till min kompis som sitter bra bit bort och pratar med några ryggsäcksmänniskor på ett café. Och de säger, vad är det som har hänt med dig? Du ser så förändrad ut.
Ja, vad var det som hände på bänken? Jo, jag tror att i de här ögonblicken fick smaka lite av vad korsramat handlar om. För på korset så tror verkligen ondskans makter att de har liksom greppet över utvecklingen. Att de liksom har Kristus under klacken så här. Det är bara att trycka till och sen är det klart. Första Korinthierbrevet 2:8 antyder detta. Makterna är ganska segersäkra. För de vet inte att det finns någon annan väg än maktens väg. Men så ser vi på korset att det finns en annan väg. Det är kärlekens väg. Den kärlek som är så oändligt stor att den inte bara uthärdar lidandet utan går ända in i döden. Och i möten med denna väldiga kärlek så blir makterna vanmäktiga. De viker, förstår inte det här. De är maktlösa. Och det är det jag får smaka lite av det här sitt. På korset visade sig att Gud är universums starkaste kraft. Den lidande kärleken är stark, universums starkaste kraft. Det är ju inte vilket ombud som helst som sitter där på korset, va? Nej, det är den levande helige guden som i de här ögonblicken får smaka vårt kompakta mörker. Han blir ett svart hål av ondska. Den helige. Och får smaka den här smärtan och går in i döden. Det är ett ohyggligt lidande. Och han gör det för vår skull. På grund av sin ofattliga, omätliga kärlek. Ingen annan Gud har sår, säger diktaren. Och så är det. Det finns ingen annan Gud som gått så djupt ned i tillvarons mörker. För att rädda oss. Han gör det för att han älskar oss. Och det är unikt. Det vi har att berätta. Verkligen. Vi behöver inte blygas. Över tro. Över evangeliet. Utan tvärtom. Vi har någonting att berätta. Som är unikt. Men när vi berättar det. Så får vi också göra det i ödmjukhet. Som Gud själv, som kommer underifrån. Han tvättar lärjungarnas fötter. Märkvärdigt. Tjänaren. Det som en gång kommer, det som föremålet för evig tillbedjan i den himmelska gudstjänsten. Det är lammet som blev slaktat. Det är det djupaste mysteriet. Och den tillbedjan finns också i våra liv. I den här gemenskapen. I den här gudstjänsten.